Tjena Mika, Hans Bonnefalke. Du hade ringt till min mobiltelefon. Ja, precis. Jag ville bara höra. Gå på sköna hösta. Ja, detsamma. Detsamma. Jag hörde, jag pratade med Johan precis om att hela styrelsen hade avgått och du hade avgått och allt vad det var. Vad är det som händer egentligen? Ja. Jag kan ju bara tala för mig själv. Ja, precis. Det räcker. Du är bara vd. Ja, Ingmar Kihlström avgick och han är det stora styrelseproffset. Och hans kommentar var att positionerna mellan ägarna är så förbannat låsta att han inte kan se. Han har aldrig varit med om något liknande och han kan inte se hur han kan bidra till att lösa upp det där. Och jag var ju den som skulle träda in som suppleant i hans ställe och han avrådde mig och det starkaste gör det. Speciellt som det håller på att dras på företaget. Och det kan jag misstänka i anledningen till att resten av styrelsen har gått. Att vi fattade ett beslut den 16 december om ett kostnadsmoratorium. Och sen så anlitades det massa advokater då, som inte styrelsen kände till. Som säkert har tickat på, det tickar på över 100 000 kronor där. Och då ville nog inte Olle Söder till exempel, som är ju helt fristående, han ville nog inte vara med och betala det där som han inte hade kännedom om och som han inte hade varit med och fattat beslut om men som han var betalningsansvarig för. Det här är en infekterad fråga. Så, det är bara du och styrelsen som kan anlita advokater på bolaget. Ja, så är det ju. Ja, för det är vad andra gör. Det kan ju inte bolaget bli ansvarig för. Nej, och Visan håller på att jobba nu. Jag har frågat dem två gånger vem de ser som uppdragsgivare, men de har inte svarat på det. Nej. Och då tycker jag att, ja, dels med tanke på att det finns inte en spänn i kassan för att ens skicka ut kallelse. Det är verkligen minus på kontot. Och jag sitter bara där som en lam anka och kan inte göra någonting. Jag kan inte skicka iväg en kallelse. Det finns inte frimärken, Mika. dels det. Och sen... det finns ju ett ansvar. Du har ju ändå varit ute och sålt in det här till bland annat mig. Ja. Du har stoppat in pengar för att du kom till mig, Hans. Ja. Jag känner... Du kom till mig och sålde den här idén. Och sen har jag stoppat in pengar på det du sålde till mig. Ja. Ni har ju ett ansvar ändå. Och jag har i alla fall hittills inte fått något kallelse från styrelsen där jag har fått chansen att stoppa in pengar för att rädda bolaget. Ni har varit och bearbetat oss aktieägare, det är ju en sak. Men ni har ju inte kommit med något förslag där ni har bett oss att rädda bolaget. Jag väntar på det. Jag vill rädda bolaget. Ja. Och det finns nog 50 andra privata aktieägare som ni har dragit in i det här. Ja. Alltså, jag kommer inte acceptera att ni bara hoppar av. Jag kommer att göra allt som står i min makt i alla fall. Om ni bara hoppar av och inte låter oss aktieägare ha en chans att rädda det vi har stoppat in. Utan alla bara flyr för att Gronovic vill få tillbaka sitt patent. Ja, det lovar att ni kommer få bekymmer om ni inte tar tag i det här nu. Jag kommer inte lägga ett hårstrå i kors för att jaga er till det bitter end om ni inte gör det ni måste. Ja, jag känner nog att jag har gjort precis allting där och det har varit totalt låst i styrelsen. De förslag som har kommit till behandling har inte styrelsen kunnat fatta beslut på. Och ordförande jobbar ju väldigt hårt på det här och jag ser inte att jag kan bidra mer och speciellt inte... Du kan inte som vd bara hoppa. Du är ändå så till mig har du sålt in det här. Du är bara till mig och sålt in det här. Bolaget. Jag har i alla fall stoppat in och är det 3 miljoner nu, Hans? Ja. De 3 miljoner vill jag ha. Om
Granovic snor patentet ur det här bolaget, så lovar jag att jag kommer lägga varenda spänn som finns för att jaga er som har ansvariga för det här. Jag ska ha tillbaka mina 3 miljoner, kan du ge dig fan på? Ja, jag respekterar din inställning. Jag har inte varit inblandad i det här. Jag har blivit inlurad i det här. Om ni inte agerar på ett korrekt sätt som vd och ni som styrelse, så lovar jag att jag ska använda alla advokater som finns för att reda ut vad det är som har hänt. Mikael, jag har full respekt för det. Ja. Jag tycker ni ska ta er akt together och försöka lösa det här. Ja. Vi är ett gäng minoritetsaktieägare som kommer att bli blåsta. Och det kommer jag att acceptera. Det kan du göra fan på. Ja. Självklart, det här är en så otroligt viktig situation. Ni har ju ansvar, du är vd för helvete, du har ju ett ansvar. Ni kan ju inte komma 12:05 och säga, oj nu är pengarna visst ut. Ni har ju ändå ett ansvar att agera. Mm. Ja, gör det ändå Hans. Om att du blir skiträdd och hoppar av, det kommer inte du. Nej, det du har ett ansvar som vd och ni har ett ansvar som styrelse för oss som är små aktieägare i bolaget. Vi som inte har en styrelseplats, vi som inte har suttit i någon styrande ställning, har ni ett ansvar gentemot. Ni har i alla fall varit ute och sålt in det här fina bolaget till oss och vi har stoppat in pengar på era fina drömmar. Ja. Ja, och nu hoppar alla av som... Jag är i alla fall beredd att stoppa in pengar i bolaget. Och jag har ett gäng kompisar till mig som är beredd att stoppa in pengar i bolaget för att rädda bolaget. Men naturligtvis på marknadsmässiga villkor. Och det kan inte vara så att huvudägaren som dessutom har ett intresse i att bolaget går i konkurs ska låta bolaget få gå i konkurs. Det kommer jag i alla fall inte acceptera. Då kommer jag utkräva det. Mina 3 miljoner är ju inte skadan Hans, utan värdet av Biovica i framtiden som ni har sålt till oss, det är skadan. Så jag tror ni ska ta och fundera jävligt noga på vad det är ni håller på här, för ni kommer inte undan igen att hoppa av just nu, det kan jag lova dig. Ansvaret har ni redan. Så här är det. Det är inget tomt mot det, lovar jag. För kommer jag att jaga dig? Vänta, nu blir det dålig mottagning här. Ringer du upp mig igen?